Välkomna allihopa till en ny episod av The Manager Race. Idag har ni valt alltså två nya spelare som ni vill ha in i ert lag. Och missa inte det för att se vilka dessa två spelare är. Så här har vi ert lag som det ser ut just nu. Och ni har velat att vi ska ta in två nya spelare. Dessa två spelare är alltså Martial och Bellerin. Bellerin, jag vet inte hur man uttalar hans namn. Nu har jag alltså satt in dessa två spelare, Martial och Bellerin, och som ni ser, det är även lånespelare, så ja. Eftersom jag har dem så tycker jag att vi borde använda dem. Innan vi börjar med första matchen så vill jag bara visa er att jag har även låne Hazard, låne Mkhitaryan och låne Son och även låne Gibbs. Om det är så att ni vill att vi ska ta in dessa i nästa episod, så skriv det gärna i kommentarerna och kom ihåg, likea varandras kommentarer. I den här episoden kommer ert lag spela två matcher medan mitt lag kommer spela en match. Som ni ser på skärmen här så har jag en förlust med mitt lag. Så om ni vinner båda matcherna idag så kommer ni leda över mig i division 9. Där har vi alltså motståndarens lag. Och 4-3-3 parentes 4. Ska bli intressant. Rashford. Alltså gör det ett. Kolla vad lätt FIFA är nu. Tack vare Weekend League så går det, alltså, jag har blivit mycket bättre på FIFA. Alltså, spela Weekend League mot så många sjuka bra spelare. Alltså, det fick mitt huvud att explodera. Nej. Mahrez, vänstern, slägga! Come on! 2-0! Och ert lag dominerar stort, alltså. Det är lite för lätt nu, faktiskt. Ja då. Och så bomba in den! Ohoho, vilken räddning av Zeller, eller vad han heter. Den är bra. Och den var fin, men han stod i vägen där. Alltså, jag måste testa Bellerins pace. Kom on, Bellerin. Även om det uttalas säkert Bellerin. Oh my days, han dödade mig. Kom on. Oh, vad nära det var. Gå då. Kom on. Dele Alli, gör det. Han fäller sönder mig. Han borde få rött där. Där har vi den. Rött kort. Alltså, det går väldigt bra nu för ert lag, måste jag säga. Var är pilen? Jag vill ha pilen. Jag vill bara chansa. Oh, det var bra där. Kane. 3-0 för ert lag. Ert lag är fantastisk just nu. Alltså, det är väldigt, väldigt bra. It's that Weekend League power. Martial. Kom igen, Martial. Den touchen. Come on. Åh, jag trycker dit den, alltså Martial. Kane! Alltså, han här, Kane, är så grym! Det var ett väldigt bra köp från er. Åh, det är fint, Dele Alli! Mycket bra spel, Dele Alli och Kane där. Goriad. Åh, han är så snabb. Vilka alltså, varför står man i vägen? När jag frispark där. Stå inte i vägen när jag dribblar. Det är så simpelt. EA flyttar på mina medspelare. Vi provar på Mahrez. Han sätter den. 6-0. Det är som på tennis. Game set där. End match förmodligen också. Mahrez sätter dit en fin frispark. Och ert lag bara tågar framåt. Vilket lag ni har. Kolla så jobbig Bellerin är. Den pacen är så fuskig. Så ja, kom Andy. Här har vi någon, det är Harry Kane. Ska vi svetta? Vi svettar, varsågod. 7-0, alltså ert lag kan inte sluta göra mål. Han blir inte ens glad typ, man tycker bara synd om honom. Kom igen, jag vill göra ett mål till innan spelet tar slut. Go Rashford. Åh, yes, kom igen Mahrez, vänsterslägga. Och det blir ett mål innan vi avslutar och ni mördar den här killen med 8-0. Wow, ni är väldigt taskiga. 8 skott på mål och 8 mål. Det där kallar jag effektivitet. Då är ni alltså den första managern som kammar hem 3 poäng i division 9. Väldigt bra gjort. Då är det dags för mitt lag att hoppa in. Då ska vi se vad min motståndare har för lag och det är ett, vad är det? Serie A-lag. Med Verratti där som lånespelare. Vi får se hur det går. Kom igen nu. Visa träningen av min Weekend League. Det är redan bra. Jag känner mig i form tack vare Weekend League.
Ah, frispark! Ja, ah, jag var fri där. Domaren, det borde vara ett gult kort också. Jag tror inte jag kan ge en Riyad Mahrez. Jo, det gör jag! Moutinho sätter dit den! 1-0! Så ska det se ut, frukt. Kung. Nej, det är det. Fruktriket i mitt lag. Ah, han fick mig. Han ska få betala för det här. Han ska smaka på 100 mål. Finns ingen som hjälper mig. Där har vi. Sätter vi den? Öppet. Oh, men jag hatar det där. Hur kunde vi inte sätta den? Det där borde gått in. Alla dagar i veckan. Åh, oh, vad nära. Oj, oj, oj. Varför passar inte min back? Nej, nu blir det mål. Nu blir det mål. Åh, det är en stolpe ut. Vilken tur jag har. Uff. Uff. Vilket misstag jag höll på att göra. Åh, det är fint. Kom igen, Cavani. Sätt den. Åh. Ah. Hatar att skjuta med Cavanis vänster. Bara tre stjärnor. Vad gör han? Sätter vi den? Den går in. Ja. Ah, vilket misstag jag gör. Men det struntar vi i. Vi straffar honom för det. Cavani gör det 2-0 för fruktriket. Men jag känner att ert lag är faktiskt bättre än mitt lag. Det spelar mycket bättre. Det är väldigt mycket anfallskraft i er. I ert lag. Aj, han är fri. Han är fri. Vilken räddning, Rofier. What? Gå, Cavani. Cavani är fri än en gång. Det här måste vi sätta. Det gör vi. När man skjuter med hans höger så sätter han den. Bra gjort, Cavani. 3-0 för fruktriket. Och vi spelar hur bra som helst. Jag måste säga att det där Weekend League har förbättrat mig väldigt, väldigt mycket. Vi ser en Lukas där. Ska vi prova? Vi provar. Vi provar skott också direkt. Ohoho, synd Lukas, synd. Cavani. Woo! 4-0. Easy peasy lemon squeezy. Xavier gör det 5. Easy peasy. Det är för lätt. I'm so sorry. Weekend League har gjort mig för bra. Och nu blir det en rage quit säkert. Yeah! Och Cavani får 10,0. Easy. Där får jag också mina första 3 poäng i Division 9. Då ska Fruktkingen, ert lag, spela sin andra match. Då ska jag se vem ni ska möta i den tredje och sista matchen för episoden. Han har ett lag på 95 i kemi. Åh, vilken boll han gör. Och det är Theo. Theo är helt fri. Han sabbar chansen. What? Jag trodde han skulle precis göra mål. Åh, vilken boll. Kane, du måste sätta den. Och det gör han. Han är så grym, den här Kane. Och ert lag tar ledningen i den 13:e minuten. Mycket bra gjort. Ja, det är jag som spelar, men. Dele Alli. Dele Alli. Åh, han är väldigt nära på att göra mål. Vad har vi här? Rashford. Dele Alli. Åh, han sätter den. Kom igen, Dele Alli. Vänta, R1 och triangel. Nej. Ni lärde mig hur man dabbade. Det är Martial. Alltså, jag vet inte vad jag ska säga. Men ni dominerar helt den här episoden. Det här är för er. Den här episoden, helt klart. Riyad Mahrez. Nej, det här är Mendy. Får iväg skottet. Jag trodde jag skulle tappa den. Mahrez. Va? Ah! Hur missar jag den? Det där ska vara mål. Alla dagar är veckan. Mahrez. Yes. Finnes Mahrez. Nej, vänstern. Jag vill säga Kane. Ska jag försöka med någonting med Dele Alli? Dele Alli och Kane. Samarbetet där är fantastiskt. Och ni gör det 4-0. Hur många mål har det varit i den här episoden? Det är helt galet. Dele Alli. Åh, vad nära det är. Han gör det riktigt bra. Den här Dele Alli är grym. Jag vill säga, Mahrez kan göra någonting intressant här. K-
kan han? Åh, vad nära det är. Där blåser han, det är över, game over. Inga mål nu. Vi har mördat alla idag. Jag tycker synd om dem. Helt seriöst. I och med den vinsten så ligger vi alltså på 9 poäng i division 9. I skärmen nu så visar jag statsen som det ser ut just nu i division 9. Jag har alltså en förlust och en vinst, medan ni har alltså 2 vinster. Fortsätter ert lag så här utan att förlora, så kommer alltså ni ta hem division 9. Innan vi avslutar episoden så har vi ert lag här. Ni har alltså 51 000 coins som ni kan spendera på en spelare om ni känner för det, eller låter det vara. Det är helt upp till er. Skriv ner i kommentarerna vad ni vill ha. Om det är så att ni vill se den senaste episoden av The Manager Race, så kan ni bara trycka här uppe, så kommer det ta er till den episoden. Hoppas ni tyckte om videon. Lämna jättegärna en like om ni gjorde det, och så syns vi i nästa video. Arigato, allihopa.